start i höger checkpunkt. Till höger 5, överlev 50. Vänster check 60. Vänster 5, över krön 40. Vänster 3, plus. Och vänster 3, plus. Till höger check. Till vänster 5, över krön 150. Höger 5, dit, över krön 80. Till vänster
vänster. Tre öppnar över lyft. Allt som förut. Grön halvlång. Till höger 5 över krön. Till vänster 5 över krön, nyper 4 plus. Alltså vänster 5 över krön, nyper 4 plus. Krön. Och höger 5. Höger 6, varning lyft 120. Vänster 5 över lyft. Till höger 6 över krön. Vänster 5 över krön 20. Höger 4, 50. Höger 4, 50. Vänster 6, nedkommande. Vänster 5 över lyft 60. Vänster 6 över lyft 80. Vänster 4, minus 0. Till höger 4, plus 60. Vänster 5 lyft, i höger 5 minus 100.